God morgon, det är måndag, klockan är 10:06. Det snöade lite igår men sen var det inte mycket mer. Så det är ganska skönt. Jag är på väg till jobbet. Och sen tänkte jag väl att jag ska ringa till begravningsbyrån. Och sen någon dag den här veckan ska jag förbi blodcentralen på Odenplan och lämna blod också. Nu är klockan 5:30. Som jag berättade tidigare så har jag varit och jobbat och sen hade jag tur så jag fick tid på begravningsbyrån idag, så jag var där vid klockan 3 och det gick jättebra. Jag har anlitat dem förut, ABC Lilla begravningsbyrån. Jag har ingenting med dem att göra annars, men jag har anlitat dem vid 2 stycken begravningar tidigare och väldigt bra priser. Det är helt ofattbart vad bra de är jämfört med andra, så de kan jag verkligen rekommendera. Ja, och sen var det inte så mycket mer gjort idag då. Min fru lagade jättegod mat. Det var någon italiensk köttbullepasta. Det var en succé, jättegott. Och får se vad jag hittar på imorgon. Det blir jättekort film idag eftersom först jobba och sen fullt upp hela tiden. Men tack snälla för att ni tittar. Och tack snälla för alla fina kommentarer där. Att det liksom värmer hjärtat något enormt, alla era fina kommentarer angående gårdagens film. Tack ska ni ha.